3320 eller 5322. Tre olika tal har medelvärdet 6. Vilka är talens summa? Så vi har talet A och därmed talet B och därmed talet C dividerat med 3 är lika med 6 betyder det ju. Så det vill säga talet A plus talet B plus talet C måste vara 18. Så här är A. B. Två av talen är 2 och 5. Vilka är det tredje talet? Så har vi 2. Och därmed 5. Och därmed C är lika med 18. Så har vi 7. Och därmed C är lika med 18. Det vill säga 7 plus någonting ska vara 18. C måste vara 11. Där var det 7 plus 11 är 18. Kan ni tänka på det sättet? Eller ni kan läsa som ekvation. Så har vi 7 och därmed C är lika med 18. Jag vill inte ha 7 där så sätter jag båda led med 7. När det är 0 nu så C är lika med 11. Så